Jo, min morbror brukade besöka olika verkstäder när han gick på konferens. Och när han var på konferens i Stockholm, jag vet inte om det var 1964 första gången han besökte Sverige. Men efteråt när vi var liksom äldre barn så sa han att en intressant filmscen från Stockholm är scenen där någon störtar ner, alltså störtdyker från stadshuset och ner i vattnet. Och han sa så här att runt stadshuset så finns det inget vatten. Men de framställer det så, jag vet inte om det var en James Bond-film eller en actionfilm. Men i alla fall, han sa så här att han ville liksom berätta en väldigt intressant, alltså avslöja en stor hemlighet. Att vet ni vad? Det finns inget vatten runt omkring så du ramlar inte i vatten om du liksom hoppar ner från stadshuset. Och nej, men jag tycker alltså Stockholm är en vacker stad och Stockholm är, alltså det är som en, alltså min dotter är vackrast i världen, min fru är vackrast i världen, min morsa är bäst i världen. Och så skulle man faktiskt också kunna säga om Stockholm. Titta på den där byggnaden med vit fasad och röda persienner. Jag tror att om 100 år så kommer det där att stå sig. Den har stil, den har värdighet och den har kommit för att stanna. Och sen har det liksom där under en amerikansk flagga, 2 svenska flaggor och en brittisk flagga. Alltså den gör en statement, den säger jag tillhör de stora. Även om mina färger är inte era, för den liksom amerikanska och brittiska blå är inte samma sak. Och det gula liksom sticker i ögonen, det är liksom av en helt annan karaktär. Men någonstans så säger den att jag räknar med oss och min tid kommer. Så ja, vad gör en stad stor? En stor stad. Jo, det är att den är mottaglig för de stora drömmarna. Och vad handlar liksom filmen om? Jo, att gestalta de stora drömmarna. Så jag tycker liksom väntar Stockholm på den stora drömmen, the big dream. Vi kommer att titta på Megalopolis. Men jag tycker liksom att någonstans, alltså när jag ser de här alltså bussarna, trådbunden, den är så 20-tal, den är så 10-tal, den är så 100 år. Och man har återintroducerat spårvagnar just för att gestalta Weimar, just för att gestalta att vi tillhör den fina europeiska ådran. Så ska ni liksom hitta en efterträdare till Rom, Wien, Berlin, Hamburg, Frankfurt eller till och med Köpenhamn, som inte är jättemycket att ha. Så välkommen till Stockholm. Jag som vill vara världens huvudstad, jag vill vara staden i världen. Jag tycker att du kan liksom se Stockholm som den är. Men jag tycker att Stockholm skulle mycket väl kunna vara en stor teaterscen. Och där de stora affärerna, de stora uppgörelserna, en stor politik, stor ekonomi utspelar sig. Och då kommer förmodligen väldigt många att inte ha råd med att bo här inne. Det är liksom min profetia. Jag vill inte kalla det för vare sig utopi eller dystopi, men en stad bestämmer sitt öde i min värld, så alltså, som handlar om the rise and the rise of Third North Roman Empire, så står Sverige på kartan. Och Stockholm skulle mycket väl kunna bli en stor spelare av just stora mått, det vill säga stå för en framtidsstad. Det vill säga de där flaggorna, de där båtarna, de talar om att än är det inte över med våran vikingafärd. Vi har inte rest klart, utan världen kommer till oss och vi kommer till världen. För liksom ett motto för Sverige, alltså det här är Sveriges huvudstad, skulle kunna bli världens huvudstad.
Inte nödvändigtvis den amerikanska världens huvudstad. För den vill vara liksom 51:a staten, liksom lite spela med i ett elakt spel. Men at the end of the day så vill den slå till och liksom komma loss och hävda sig som den största och den vackraste och den bästa. Nu är det liksom en sån här, wow. Där ser vi musen som röt. Och man kan liksom tycka att det är lite patetiskt, men den har liksom lite av olika världar i sig. Sådana dubbeldäckare från New York och London. Men den vill också ha sån här alltså MC-stuk. Lite av varje, men i lagom format. Men jag tycker den stora filmen, den stora scenen, den stora teatern är den teater, är den scen som verkligen utspelar sig. Det vill säga, det är på riktigt, det är på allvar. Nu gör vi upp. Sen kan det hända att man gör det framför kameran. Det är en annan sak, det vill säga, är det verkligen, alltså, är det här reality eller är det liksom fiction? Och där tror jag nog att det är nästa steg för filmen, det vill säga kom och spela liksom, kom och gör upp här. Alltså Silvio Berlusconi som gick bort för något år sedan, han sa så här, kom och dö i Italien därför att vi har avskaffat arvsskatten. Det tycker jag var cool. Och lite coolt så här. Och det är samma sak här. Vill ni göra upp i godo? Vill ni göra upp fredligt? Kom hit. Vi är redo för de stora affärerna. I min värld så är det de stora affärerna som räknas. I min värld så är ett mått på ett samhälles intelligens och värde de affärer de har med de stora, det vill säga de kopplar upp till de stora idéerna, de stora symbolerna och hävdar makt, ära och härlighet. Vad lever vi för at the end of the day? Och det tycker jag liksom Stockholm skulle kunna gestalta. Så ja, jag tycker att liksom, i vår tid, i vår barndom, så tyckte vi att Stockholm stod för någon idé, någon sån här utopi om, alltså, ja, hur långt har mänskligheten kommit i stadsbygge, i välfärd, i ett gott liv, livskvalitet, de stora orden. Och nu är det liksom dags att liksom dra det till nästa nivå. Och i en värld som handlar om attention, då måste vi liksom erbjuda något viktigt, något riktigt, något äkta, som drar äkta uppmärksamhet mot äkta intresse, eller hur? Uppmärksamhet, intresse för beslut och handlingar. Sen kan det gestalta sig alltså vi kan manifestera i form av teater eller film, eller bjuda in de stora. Därför att om du hävdar att de stora affärerna utspelar sig i Stockholm, då kommer Tom Cruise, då kommer liksom Brad Pitt, då kommer alla andra, då kommer de stora, och de kommer att klättra upp på väggarna här. De kommer att be om att få klättra här och gå omkring och liksom spela någon Once upon a time in Blasieholmen eller Gamla stan eller Kungsholmen. Det är liksom, det är en vision, så den är inte över för film. Men jag tycker att liksom, om det gäller något riktigt, the real, det är liksom kampen om the real, så är liksom Stockholm, därför att den har hävdat mot alla skyskrapor, alltså hävdat sig, gjort motstånd, 5 plan, inte mer. Det är inga skyskrapor här inte, jag menar kolla, det är inte så långt ögat kan nå. Så den gör motstånd. Den vill inte bli London, den vill inte bli Paris, den vill inte bli några andra. Den vill liksom göra någonting annat av Stockholm, dra någon annanstans. Så på så sätt så vill den liksom vara pittoresk och behålla sin stil och sin smak. Och säga, det här är jag, därför att jag är vackrast, därför att jag är störst, jag är bäst. Jag behöver inte vara störst för att vara störst. Utan min storhet ligger i mina affärer. Jag umgås med alla, jag ligger med alla till dem. Och jag ska liksom citera Bard. Eller göra en tolkning om honom.
his cards. Yeah, what's the question? What's the dream, what's the deal? Nej, men alltså, vi är på, vad heter det, Fågelblå biografen. Bergmans biograf. Real thing. Jag tror att den här filmen handlade om wow, real thing. Och falska förhoppningar gentemot alltså vilja till en dröm, inte vilja till en makt. För vi visste vem som hade makten och vi visste vem som har... Alltså vi vet att det är några som har den finansiella makten och de som har den politiska makten. Och sen har vi de som har uppfinningarna, det vill säga innovationerna, the technicians, technology och så vidare. Och han stod själv, alltså vad hette han, Caesar för Megalon, va? Vad var den hette? Megalon? Vilken produkt? Han fick Nobelpris och de visade hela bredden av industrin, hela systemet. Så här funkar det. Och han insåg att det här håller inte. För tror vi inte på det vi gör, utan försöker vi rida på saker och ting och utnyttja det och se det som ett karriärsteg, då är det kört. Man ska leva det man gör, och det sa man i filmen. Så jag tycker den här filmen handlade i grunden om, alltså jag vill inte kalla det för wow-känsla, utan det var ett avslutat kapitel. Vi är färdiga, kalla inte saker och ting för vad de inte är. Gotham är kört. Det fanns långt innan, alltså under de här Batman-filmerna, att Gotham behöver inga hjältar, ni ska själva bli hjältar. Och det insåg man redan då. Och det här med att antingen hålla så kallade pöbeln borta eller ge dem löften, politiska löften om välfärd och liknande, det håller inte. För politikern gjorde det här. Och han som är Polos Hermanos, eller vad han heter i den här filmen från Breaking Bad. Alltså, nu gäller det att få honom ombord på en i framtid. Han stod för politiken, och sen då den här andra killen, den här som alltså hjälten i filmen, eller den här tidsguden, eller den som ville liksom blidka eller på något sätt brottades med tidsproblematiken. Han var ihop med dottern till finansguden, och sen blev han ihop med dottern till den som var the god of politics. Men de var liksom gudar. Alltså, filmen var bra så tillvida att Coppola förstod att vi måste liksom ge politiken ett ansikte, inte många. Vi måste ge byggherrarna ett ansikte, inte många. Dustin Hoffman, och så en politician, och sen en finanssektor och deras tronarvingar. Både gamla, de har sett sina bästa dagar, de är färdiga. Och de väntar på en framtid, men de vill inte ställa upp på just Caesars framtid. Poängen med den här filmen var att den som stod för framtiden hade rätt. Så han var hjälten i den här filmen, och han sa att jag vill bli ett med tiden. En stor fråga som så väcktes hos mig redan. Alltså, det som fick mig till den här biosalongen, det var
frågan om filmen hänger med. Alltså om filmen hänger med, och vad är det den ska hänga med? Jo, det är tiden såklart. Är det med eller inte? Och en sak som de tog, alltså, om de hänger med i tiden eller inte, det kan vi diskutera. Det är klart att de hänger med i tiden, och det kan jag förklara varför. Men de sa att förnyelsen hänger inte med förstörelsen. Förstörelsen går mycket fortare. However, han förstod att vi måste liksom gå till rötterna, gå till grunderna. Vad är grunden? Vad är det som styr oss? Och det är tiden. Det är liksom Zeit ist Geld. Tid är pengar. Och tiden kan vi inte liksom rå över. Och det sa den här Matrix, alltså. Please somebody, tell me his name, Fishburne, eller vad han hette i filmen. Han var the deep state. Han var liksom makten bakom makten. Och han berättade vad som gällde, och han var domaren. Och han liksom såg till att det blev ordning på torpet. Så han stod för ordningen och transitionen. Alltså övergången från det gamla till det nya. Beslutet var redan fattat. Och filmen var liksom en brutal uppgörelse med det som har varit. Alltså, tack för showen, men no thanks. Och filmen liksom drev med både, den drev inte med romarriket, utan filmen sa att USA. Jag saknar faktiskt Sacha Baron Cohen. Du är inte värdig Rom, och du blir aldrig Rom. There was a dream who was Rome. Och så, den är liksom så fragile. If you liksom think about it, liksom, it will burst eller någonting. Så någonting i den, alltså den spricker. Det är liksom en bubbla, den är väldigt, väldigt ontålig. Så med det sagt så vill jag säga att filmen försöker göra en ny start. Och filmen förstod att nej, ni måste skapa familj. Och familjen är viktigast. Det är som alltså den här filmen var en uppgörelse med många referenser. Du kunde hitta Mr. Bean, du kunde hitta David Bowie. Alla var där. Och även, ingen nämnd, ingen glömd, ungefär så. Men den ville liksom ta fasta på några väldigt viktiga saker, samtidigt som den slaktade många heliga kor. Typ demokrati så som vi känner den. Liksom, demokratin ska liksom vara någonting annat än liksom makt åt folket eller påvälde och liknande. Utan någon måste stå för drömmen, någon måste stå för visionerna, och den måste liksom peka mot en bestämd framtid. Annars så blir det kaos och elände. Du måste liksom tillfredsställa olika särintressen, och den som skriker mest och den som har mest att hota med vinner. Så den sorten, alltså den liksom en klar, den gav liksom publiken en klarsynhet om att inbilla er inte att liksom vår välstånd eller vår position eller dominans i USA beror på demokratin eller våra värderingar, för det gör det inte. Det vilar på ren makt och pure power. Så det är liksom frågan om makten går att utöva, det vill säga om någon tror på våran makt. Men med det sagt så vill jag säga att den förstod att låt oss gå tillbaka till grunderna. Familjen är viktigast. Vi måste liksom bilda en familj. Vi måste samla de makt, alltså the powerful, och liksom se till att de är med på båten, och de är liksom en delaktiga i en familjebildning och mot tiden. Ungefär som Sverige mot tiden. Sen fanns faktiskt Sverige med någonstans på ett hörn, och för att bygga det nya Rom. Och filmen började med, jag vill avsluta med så som filmen började, det vill säga
när vi liksom är inne på det tredje millenniet, första millenniet var Rom. Även om Rom gick under, mitt under det första millenniet, så levde den vidare. Det var först i samband med korstågen, alltså 1000 år sedan, som Rom 2, det vill säga den katolska kyrkan, verkligen liksom äntrade världsscenen som en makt att räkna med, innan den liksom lyckades samla hela Europa. Så nu är vi liksom redo för Rom 3, det vill säga tredje millenniet över ett tredje Rom. Då är liksom frågan om det ska uppstå i USA. Nej, det är snarare att det ska uppstå i Norden, det vill säga Rom går uppåt. Först så uppstod den i Italien, sen går det uppåt mot Tyskland och sen går det ännu högre upp mot Norden. Men man kan inte berätta allt i en film. Ja, vad vill jag ska säga? Jag ska kommentera formerna. Jo, jag tycker att alltså, den skrev publiken på näsan. Det handlar om Rom. Det handlar, så fort man pratar Rom så vill man framställa det som alltså det teatrala, va? Det ska vara just förfall, dekadans, skådespel och spektakel. Alltså ge oss brådvin skådespel och yta. Vi fick aldrig veta liksom vad som rör sig i kulisserna. Alltså Rom är så mycket. Alltså den stora frågan är, vad är Rom? Är det senatens marmorgolv eller är det Colosseums sand? I den här filmen så framställer man alltså senaten som ett gäng clowner som spelade politiker, spelade finansmän, men spelade byggherrar och så vidare. Vi fick aldrig liksom veta vad det innebär att vara en riktig senator. Och vi fick inte heller se de riktiga prästerna. Och vi fick inte heller se de riktiga krigarna. Och vi fick inte heller se slavarna. Och vi fick inte se fångarna. Alltså krigsfångar blev slavar i gamla Rom. Filmen gör gällande att det romerska, det storslagna i Amerika håller på att gå förlorat. Eller hur? Med rätta, men frågan är om Amerika någonsin skulle kunna axla Roms mantel, även om det gör det. För den heter Capitol Hill. Den har representanthus, den har senat och den har en krigsmakt och sen har den, vad jag vet, 5 oberoende underrättelsetjänster, liksom CIA och NSA och så vidare. Ungefär som Israel, Mossad och Shin Bet och många andra liksom, underrättelsetjänster och övervakning och liknande. Men allt det där skalade liksom Coppola bort och gjorde det till en lite julsaga. Liksom det ska se enkel ut och vi ska liksom se på ytan och vi ska se på hur kvinnorna, flickorna larvar sig och alltså just det här med sex, drog och megalon. Megalon, bra. Då får du liksom tippa in. Alltså sex, drog, dekadans. Det fanns liksom en treenighet överallt. Liksom att nu ska vi ha mod, medvetenhet och så en tidsanda. Alltså mode. Alltså vad innebär det att ligga i tiden? Ligga med tiden, det är mode. Sen fanns det liksom modeshower med i bilden, till exempel kläder som reflekterar och du blir liksom genomskinlig, osynlig. Men vem bryr sig om en catwalk? Vem bryr sig att the end of the day hur det är klädd och så? Det glöms bort. Varför det? Jo, därför att det blir liksom en omslag på on the cover of a magazine. Strike a pose. Alltså det fanns liksom drift med det mesta. Det var liksom ett album över liksom den tid. Han liksom, ja, det var de här 21 sekunderna som på något sätt flimrar förbi i ultrarapid. Liksom de bilder som präglar en efter att man har huggit huvudet av någon person och så börjar liksom hjärnan
strukturerar upp. Hjärnan försöker, alltså hjärnan lurar en. Men den försöker också skapa struktur åt tankarna så att du liksom inte blir galen. Och det fanns många filosofier i den här filmen som skildrade en galenskap, ett förfall. Just för att inte vi ska bli galna. Den hävdade till exempel att civilisationen är ett gissel och vi måste liksom göra oss av med den. Men är det verkligen civilisationen som vi gör oss av med den? Det är snarare galenskapen som vi gör oss av med den. Och vad är galenskapen? Ja, det var det här med överflöd och begär. Ja, det går så mycket. Det går så bra, men samtidigt så ska vissa få det bättre för att begäret ska uppmuntras, stimuleras ännu mer. Därför att människor är lata, giriga, de vill ha mer för mindre pengar. Och samtidigt så finns det en elit som vill köpa saker och ting för allt dyrare pengar. Det ska vara dyrt så att ingen annan har råd med det. Och för dem så är inte prislappen någon fråga whatsoever. Så med det sagt så ska liksom det här avståndet mellan elit och publik, den är alltid där. Och vi ska liksom inte göra oss några illusioner att det är eliten som man ska få med sig. Sen kommer, alltså det är i de flesta fall så att någon ur eliten bryter sig loss och säger att nej, nu får det räcka. Nej, liksom näven i bordet. Vi vill ha någonting nytt. Jag vill ha någonting nytt. Det här duger inte. Jag är uttråkad. Sen finns det också andra som är uttråkade. Och då får vi också ta. Missnöjet fanns där. Det var ingen som var liksom nöjd. Utan det var liksom några unga idioter som liksom, alltså ursäkta. Alltså, ja. Lätt lurade. De som systemet lever av. Vi måste ha en massa följare. Vi måste ha uppmärksamhet. Och du vill ha vår uppmärksamhet. Vi vill ge dig uppmärksamhet för för att du köper vår yta. Att du är liksom en slav under matrisen. Så det där missnöjet fanns där i filmen. Och den skildrades väldigt bra. Men om man ska skildra Rom, då måste man ha klart för sig att det finns en senat, det finns en kongress, det finns banker och det finns det ena och det andra. Men vi såg bara liksom mellancheferna. Och man kan liksom skoja om det att var fanns Trump och var fanns Taxi Driver De Niro. Som skulle faktiskt, alltså, han skulle mycket väl kunna tänka sig att i en sån här film ta livet av Trump. Det vill säga Trump kunde lika gärna ha ställt upp i den här filmen, en film i filmen, en match i matchen. Där, precis som han ställde upp i filmen, vad den hette, Djävulens advokat. Alltså alla var med, jag vet inte om det var Newt Gingrich och liksom D'Amato. Alla de där Iran-hatarna var med och liksom sionisterna. AIPAC. Giuliani. Ja, alltså ni vet, alltså, så korrupt någonting kan bli. Till och med Don King var med. Alla jävlar var med. Och Trump var med naturligtvis också i den här filmen. Men det är klart att Trump kunde ha varit med i den här filmen och gjort en scen och liksom spelat en korrupt politiker. Det vill säga, han är en affärsman, men han kunde lika gärna spelat en demokrat. Och sen skulle då De Niro bli förbannad på honom och skjutit honom. Så vet jag inte om han skulle ha fått en skarplattat vapen eller med lösa skott. Men De Niro skulle ha skjutit alla dagar i veckan. Och han hade inte brytt sig. Han skulle bli liksom, vad är det, han hette Baldwin, vad heter han? Ja, hans förnamn har jag glömt, men liksom han är bra. Han lät sig offras i en film, jag kommer inte ihåg vilken det var. Men nej, men alltså, shoot me. Och alla skulle liksom älska dig för det. Och alla skulle älska mig för det. Alltså,
alltså, 2 parallella världar. I en värld där Trump skulle liksom spela blå, i en annan så skulle han spela röd. Liksom blue pills, red pills och så vidare. Och alltså, du vet, så här, välj Trump, vilken vill du ha? Och så blir det så där, och så kör vi, va. Jävligt kul faktiskt, där djävulens advokat. Och när Al Pacino spelar liksom, du vet, så manlig fåfänga som hans favorit. Nej, jag saknar, alltså om Fishburne finns med, var fanns, vi fattade att Neo, alias John Wick, alias och så vidare, Keanu Reeves, alltså han lyste med sin frånvaro, men man kan liksom inte få med allt. Då skulle liksom se filmen löjlig ut. Och jag vet inte vad huvudrollsinnehavaren heter på riktigt, men han är där för att han är någon sorts Marilyn Manson-figur. Vi kan inte avgöra om han är ond eller god. Och det är liksom beyond good and evil. Det är liksom Nietzschean, det är existentiellt. Och han säger, liksom, kosta vad det kostar vill. Sen ville han inte liksom falla i den där fascist eller destruktiv, alltså krigsgropen och säga så här att åt helvete med allt och alla. Bara för att, alltså framtiden behöver inte er. Och så spelar liksom den sortens skurk. En Klaus Schwab ungefär, en Great Reset, en AI Revolution, bla bla bla. Maskinerna behöver inte er längre och så vidare. Eller som Kissinger sa, ni är liksom useless eaters. Det sa han inte, utan han sa, ja, ni kan liksom bli någonting ni vill bli. Och ingen vet vad den vill bli. Det är bara ett fåtal som vet vad de vill. För de flesta, om AI skulle ha en chans, så ska AI tala om vem du egentligen är. Alltså, och då är vi liksom in i filmens innersta kärna. Nämligen Kronos, tidsguden. Kom till saken för 17, för helvete, vad fan liksom. Ödsla inte bort tid. Och han var hela tiden liksom med där och liksom upprepade en mantra som jag glömde bort. Jag ville liksom faktiskt notera. Det fanns en mantra där om någonting som hade med vår tid att göra. Så låt inte våra tankar styra våran framtid. Och alltså återigen, vi vet inte vad som är bäst för oss. Alltså vår hjärna lurar oss. Det finns en teoretiker, en filosof, Werwicker heter han. Alltså hjärnan lurar oss hela tiden. Vi är liksom, we are deceived. So, world of deception. Jag vill liksom inte upprepa det. Men jag vill bara liksom säga att vi är fångade i en matrix. Och vi lär oss tänka på ett visst sätt. Och den negativa spiralen måste liksom brytas. Vi går liksom runt. Och vi kommer ingen vart. Och det blir liksom en upprepning. Och det blir ingen wow-känsla whatsoever. Men poängen är att just den här personligheten, karaktären, han skapar sig själv. Det vill säga, han stoppar tiden. Han försöker vara tidevarvets första. Han är inte det. Men jag kan återkomma i ett annat sammanhang om vad är tidevarvet och vad är tidevarvets första. För det är liksom det är en messiansk figur. Den kommer in, alltså det är inte liksom fråga om New York, utan vi hade liksom en sån här sovjetisk satellit som skulle störta ner anytime. Jag vet inte om det var någon kärnvapenladdning som var inkapslad i det där. Var fanns hotet från den här sovjetiska grejen? Var det liksom ett överhängande kommunism? Men jag kan återkomma till det därför att där har vi alltså tidevarvets första, det vill säga det ska inte utgå ifrån Amerika. Men poängen var, som jag ser det, att Coppola grabbade tag i den där sonen till
Harrison Ford, vad han hette i Star Wars, kommer inte ihåg liksom just det här. Och sen då, alltså, son till Harrison Fords karaktär och Lea. Det vill säga, kommer de från en framtid eller kommer de från en dåtid eller någon Atlantis? Är det liksom en tid som vi har levat? För det finns liksom de som hävdar att for crazy long time ago så levde vi tillsammans med värsta aliens och de lärde oss liksom de bästa grejerna och mänskligheten har sett sina bättre dagar, till och med bästa dagar. Och vi är liksom inte ens i närheten. Så vi vet inte liksom hur tiden rör sig. Det gör vi inte. Alltså tidens rörelse. Går den liksom... Alltså, är den linjär? Eller går det i en spiral? Eller går den i en cirkel? We don't know. Men grejen är att Coppola liksom tog tag i den där karaktären och förde det till en nutid, ungefär som en Terminator. Så att kom tillbaka och kom till nuet. Du är inbjuden från en framtid för att häckla oss. Det var liksom ett visitkort. Vi kastar in dig i den handlingen. Ungefär som att vi går till studion. Gud är granne med kaos, eller kaos är granne med Gud. Kaos och ordning. Gud är ordning. Kaos är liksom kaos. Det är liksom, du kan råka ut för allt möjligt och det är inget roligt. Så med det sagt, han gick till grannen och sa, får vi låna eran grabb? Och så in med honom och så nu får du liksom tala om hur illa vi har det, hur illa ställt det är. Utifrån ett framtidsperspektiv för att kunna skapa din egen framtid. Det vill säga du har fått carte blanche. En sån här check, do anything. Men till priset av att du ska få med dig politiken och finansen. Ungefär som Stjärnornas krig. Fanns handel med, fanns finansen med, fanns krigsherrarna med, fanns politikerna med, fanns prästerna med. Då kör vi. Eller hur? Så det förstod han. Så på så sätt så ville han förenkla det hela och säga så här att okej. Hörrni, om ni vill vara en del av framtiden, här är jag och ni får spela liksom kräsna, inte djävulens advokat, men de som ställer de kritiska frågorna. Vad ska vi svara våra intressenter för att de ska också tro på oss när vi liksom går över till dig, bla bla bla. Och så var det liksom så här kärleksaffärerna med just de som han blev ihop med. A mistress from the past and a mistress from the future och så kör vi va. Nog om detta. Det är liksom den saken. Sen har vi då just det här med Zorvan, det vill säga tiden. Att den stora frågan som vi kan ställa oss till och med till AI, till algoritmerna, är vilka är vi? Inte what are we made of? För vad spelar det för roll? Du ska säga, du är liksom, du är i det stjärntecknet, alltså är du liksom en sån person och du passar till det och det yrket med mera. Men med det sagt så skulle vi i princip kunna få liksom, alla som är födda i samma månad, samma år, då skulle de i princip vara likadana, och det är de inte. Däremot så om man liksom går samtidigt i en klass och så vidare, lever i en tid, det är klart att då kommer man att formas. Helt klart så stämmer det. Det finns liksom, kanske fog för det. Men den stora frågan som alla ställer sig till en gud, det är nummer 1. Vad är min framtid? Vad blir mitt öde? Vad är mitt öde? Och så nummer 2. Hur mycket tid har jag? Det vill säga hur länge kommer jag att leva? Det vill säga när kommer jag att dö? Och av det skälet så är Zorvan, eller Zarvan, det oändliga tidens, Zamane bikaran. Alltså karan betyder shore, alltså en strand. Det vill säga utan någon strand. Det vill säga
Alltså, tiden kommer inte att sluta någonstans. Det kanske kommer att göra det, men liksom den är oändlig. Den oändliga tiden. Och Zorban står för den här oändliga tiden. Och naturligtvis ödet. Vart är vi på väg? Och vad är liksom din roll? Så det är klart att alla vill veta, vad blir min framtid? Vad blir min son, mina barns framtid? Så att vi vet vad vi ska satsa på och liksom, hur vi ska liksom disponera, fördela, fokusera attentionen. Och vad är attention i min värld? När liksom, det finns filosofer, Alexander Bard pratar om attention, det attentionella kapitalet. Det är klart att det är det viktigaste. Det vill säga, vart ska pengarna ta vägen? Mina pengar eller andras pengar? Det vill säga, om jag kommer fram till en väldigt intressant tanke, en intressant plan. Det är klart att jag vill liksom få andra att investera i den. Och jag vill också få banker att komma in med sina pengar. Det vill säga, jag vill attrahera attention, värdefull attention, äkta attention, inte bara följare, inte bara likes. Utan jag vill liksom visa att jag har viktiga personer med mig. Tongivande personer med mig. Så en tidsguds uppgift i en människas tillvaro, precis som vi var inne på, att vi skapar våra egna gudar. Att man skapade once upon a time i Iran en gud som heter Zorban. Om man i Rom säger det fanns en idé som var Rom, då sa man i Iran det fanns en gud som heter Zorban. Och den guden brydde sig inte om någon. Så du ska inte tro att du är någon, utan finn dig i ditt öde. Och då blir du determinist. Du blir liksom styrd av ödet. Och då är det liksom ord som destiny and the force väldigt centrala. Så alltså, may the force be with me. May the force be with you och så vidare. Och så kör det, va. Och då blir det liksom att må den här kraften styra mig mot mitt öde. Så kan det liksom trotsa och spjärna om och säga så här, men jag vill inte ha det här ödet. Okej, lycka till. Men det kanske det som du väljer istället kan bli ditt öde. Det vet du inte. Du är i en galen värld, i en matris. Och du kan inte lämna den här matrisen. Så du kan liksom kalla det till exempel zodiaken. Det kan vara dina stjärntecken. Det kan vara liksom din position i världen, om du lever i Sverige, eller i Ryssland, eller Iran, eller Indien. I Indien så blir det liksom, det blir liksom vidskepelser och liknande. En massa gudar och jävlar och demoner och Gud för allting. I Iran så är det liksom på ett visst sätt, i Israel på ett annat sätt och i Egypten på ett fjärde sätt och i USA och så vidare. Och de har liksom givna positioner, givna roller i en zodiak. I Iran så är det liksom den fallna ängeln eller Dajjal, det vill säga Antichrist. Och i USA så har du Christ, det vill säga Iran är liksom på höger sida av den där den liksom definierat så att du ska vara Antichrist. Och motpolen i USA, du ska vara Christ, därför ser många Trump som en Kristusfigur. Och jag kan lika gärna se Reza Pahlavi som också bor i USA som en Kristfigur, det vill säga det finns liksom två iranska krafter som spelar i olika positioner, ungefär som i ett fotbollsspel. Du tar liksom, de är wingers. Du tar höger flank, du tar vänster flank och så kör vi. Och Sverige ligger i kungaposition, det vill säga oxen, och Mekka eller Saudiarabien ligger i tidsgudens position. Så man kan alltså definiera platser och personer och stjärntecken i en zodiak som då gestaltar en zorvanistisk liksom system, tankesystem. Med det sagt så vill jag alltså säga att Coppola är säkert införstådd med allt det här och nämnde Kronos och tiden. Han var besatt av tid, han var galen i tid och hur vi ska styra i världen. Så han försökte meka lite och liksom leka ingenjör. Han körde lite Terminator-trick och alla möjliga liksom tanketrick som man kan tänka sig som folk kan begripa. Det är också väldigt viktigt att folk liksom hänger med. Så på så sätt så var han liksom efter sina omständigheter, efter sina resurser ganska bra på att liksom rikta attentionen mot det som är viktigt. I min värld så är attention, äkta attention,
om du är verkligen liksom uppmärksam, om du är intresserad och om dina beslut och handlingar bygger på just detta intresse. Det vill säga, du tittar på en sak och du blir intresserad och du satsar pengar. Det vill säga, din energi, din tid, det du har råd med, alltså din budget och energi, alltså det är energi, det är samma sak. Tid, lust, vilja. Du kanske orkar göra en sak, men du kanske inte vill det. Så viljan, orken, lusten, energin, tiden. Om du fokuserar på en sak, då betyder det att du är ett med den här tiden. Och det sa han i filmen. Där var han liksom, jag vet inte om det var Aurelius eller någon annan som de citerade. Men de sa så här att om du vill lyckas, om du vill ligga med tiden, så måste du ligga i tiden. Du kan liksom inte betrakta tiden och liksom låta den flyta. Alltså, du måste liksom leva med den. Och det var liksom det som var en av kärnkritiken i filmen. Och vad var kritiken? Jo, det är att det är ingen som tror på det där längre. Därför att de försöker utnyttja den istället för att leva det där. Och jag kan förstå de som hatar den här filmen därför att han slog sönder en massa avgudar. Han slaktade en massa heliga kor som, tror du verkligen på demokrati? Tror du verkligen på din mänskliga rättighet? Tror du någon bryr sig ens en gång om dig och din framtid och dina barn och så vidare? Om de vill bygga någonting så river de liksom din kåk och sorry, men så har det alltid varit. Så gör det inga illusioner. Men å andra sidan, alla vill ha det så. Riv gärna kåkar, men inte hos mig. Nej, men ibland så du måste liksom slå sönder några ägg för att det ska bli en omelett. Så du kan liksom inte klara av den här transitionen hur lätt som helst. Alltså, med det sagt så vill jag säga att Coppola i min värld gjorde ett bra val när han liksom valde en kille från Stjärnornas krig, gjorde en Terminator, och innan det är för sent, han behövde liksom inte aktivera några domedagsprofetior, Armageddon, kärnvapensmällar, om till exempel de här teknologierna går amok och tekniken blir medveten. Då helsike, då är vi liksom tack och adjöss på liksom mänskligheten. De resonemangen fanns aldrig med i bilden, utan de sa så här att eftersom vi inte tror på det här längre, så låt oss göra liksom den här processen kort. Det blir för pinsamt. Och han var liksom medveten med att liksom göra det pinsamma ännu mer pinsamt, så att vi liksom inte gör oss illusioner. Men kan vi inte stanna längre i det här paradigmet? Nej, det kan vi inte göra. Så av det skälet så sa han så här att Zorvan är färdig med er. Tiden, time is up. And game over. Och nu måste vi liksom satsa mot Stjärnornas krig. Så det fanns liksom ett passningsspel. Även industrin har liksom sina spel. Att, the small things gjorde sin grej. Och liksom formmässigt. Jag går inte så mycket på filmer. Men den film som jag kan relatera till, det är just den här med Daniel Defoe. Eller, och liksom, alltså den här Frankenstein-filmen och så. Men det räcker inte. Så på så sätt så tycker jag att Coppola liksom sa så här att alltså det är slutlarvat. Du kan liksom inte bygga någon framtid genom att kombinera en massa liksom, så bäst av gårdagen. Som var det liksom en bra släng till mig också, att om det är en future man, låt inte det förflutna kättra dig. Okej, den största regikändisen, Francis Ford Coppola, som du föreslog att Ja, just det. Jag låg på er för att se den filmen, och det gick ju som det gick. Men han släppte ju en film efter att ha varit inaktiv, och enligt honom har han väl varit inaktiv sedan 1997 tror jag, när han gjorde den här Rainmaker. Sen har han gjort
ett par filmer efter det, men det har han kallat som någon sorts icke-kommersiell, experimentell utvecklingsfas för att egentligen bygga upp till att göra Megalopolis. Jag var på läkarkontroll tidigare i morse och berättade för sjuksystrarna och läkarna vad vi skulle göra. Varför är du så stressad? Jag var där bland annat för en ADHD-utredning. Du ser ut som du sitter och jobbar med något. Vi ska podda om Francis Ford Coppola. Hon bara, vad bra att då måste man ju göra research. Ja, men det är ju här för att man kanske inte ska göra sista minuten, kunde gjort det igår. Men hon började själv då och googla och så. Under läkarbesöket? Ja, och läkaren också. Men det är ju som jag sa till Stig innan. Det han har gjort med Gudfadern 1 och Gudfadern 2 och Apocalypse Now, det är ju filmer som och avlyssningen, glöm inte avlyssningen. Ja, men framförallt de här är ju filmer som alla älskar. Även liksom en bonde som inte har läst filmvetenskap eller kan älska det. Och filmvetenskaper också. De är ändå folkliga i sin... De är ju nästan lite pompösa. Ja, men de är som bra opera. Ja. Det är en bra grej. Och det kan ni lätt slå över till kitsch. Just det. Eller om det blir för svulstigt och pompöst. Ja, men jag tror så här, när man tänker på de filmerna som han är mest känd för då, de här 70-tals arbetena, det är ju filmer som ligger nära sin tid på ett tydligt sätt. Alltså du har ju hans samtida filmskapare är ju William Friedkin, och du har filmskapare som kom tidigare som jag tror det var Roger Corman som tog upp Francis Ford Coppola som regiassistent initialt, och sen så vilket år var det? Ja, det måste vara mitten av 60-talet eller något. Tidigt 60. För 68 då var han kameraman på filmen om Woodstock, och Scorsese var det på filmen om Stones, Gimme Shelter. Just det. Samma år. Och sen producerade han, vet jag, Spielbergs THX, eller inte det där sista kvällen med gänget? Jo, nej men exakt, American Graffiti, precis, av Lucas och THX av det är väl Spielberg. Det är Lucas också. Jag skulle återkomma med läkarbesöket, så läkaren och sjuksystern börjar googla det här, och de bara, det står att han har arbetat på den här 41 år. 42 år. Ja, då förstår jag att ni ska på dem. Jag trodde det var 20 år, hade jag fått för mig. För att det konstigt, som jag sa till dem, det konstiga var att jag tyckte huvudpersonen påminner om Elon Musk och en annan om Obama, men som hon sjuksystern sa, att han kanske föddes och tankarna för 40 år sedan. Nej, men alltså 40 år, det finns ju ingen tid, alltså det finns ingen kvalitet i tid när man håller på med konstverk. Och 42 år kan vara bortkastade, som i det här fallet. Därför att Coppola har ju gjort... Du bestämmer att det är bortkastad tid? Ja, absolut. Eller så blir det aldrig färdigt som med Orson Welles Don Quixote. Ja, men alltså i det här fallet så är det en tragedi. Han har gjort 2 av världshistoriens bästa filmer, nämligen Gudfadern del 1 och Apocalypse Now. Jag tycker 2:an är bättre än 1:an. Nej, men det har du helt fel. Jag har sett dem flera gånger nu. 1:an är definitivt bättre. Och på den här Sight and Sounds lista ligger ju 1:an, tror jag, bland de 4 första, va? Och 2:an backar, va? Pratar du om fotboll eller film, Stig? Nej, men det är den här löjliga listan. För att jag gillar den här Chantal Ackermans Sean Dillman. Jag såg om den nu bara för några veckor sedan. Som ligger 1:an nu. Men alltså, nej, Gudfadern del 1 är mycket bättre än del 2. Vilken är det där med tillbakablicken när Robert De Niro när han... Det är 2:an. Okej, då håller jag med dig faktiskt. Jag måste vika ner mig. Ja. För den förstör lite. Man ska i princip alltid vika ner sig för mig. Men i alla fall, så är det här... Jag tittade på igår One from the Heart från 1982 som man gjorde efter de här filmerna. Och jag tror till och med att jag recenserade den. Jag gillade den när den kom. Den är alltså på gränsen till kitsch. Men är ganska charmig. Men jag tycker inte att den håller... Alltså tiden har gått. Därför att det är liksom... Om du tänker dig en smällkaramell, Las Vegas-färger. Och så är det Tom Waits väldigt fina texter och melodier. Till en sån här romantisk komedi, kan man kalla det. Får jag bara berätta då om vad som hände när vi väldigt operaisk också. Ja. Väldigt operaisk. Ja. Om den här From the Heart och vad som hände när vi såg filmen. Att det var ju som innan stötte jag ihop med Bert Milton på gatan bara och berättar att jag ska träffa Stig. Bert känner ju Stig också. Och då berättar han att
han och en annan kompis till mig, Johan, hade sett den och rest halvvägs i filmen. Vilken då? One from Nard? Ja, nej, den här Megalopolis. Och jag sa, jag befarar att Stig kommer göra samma sak, men jag ska ge den en chans. Jag kan väl säga, du och jag jobbar ju ihop. Du och din kompis Robin, ni håller ju på en dokumentär om bland annat Stig och mig. Ja, exakt. Och du och jag du jobbar med kamera åt mig på flera projekt. Så jag och Stig vet ju att du kan jävligt mycket om film och har jävligt bra smak. Så när du ringer mig och säger att den här är före sin tid. Apocalypse Now var också före sin tid. Den blev faktiskt sågad av alla, men inte alla kan det ha blivit som det har blivit nu. Och sen började jag fatta då, men det finns filmer som jag hade varit och sett med serier med, där jag känner hela ligan, den som Liam Norberg och de har gjort. Den är liksom ett bra, intressant misslyckande ändå. Det är klart att den blir sågad för när det är de grabbarna som har gjort den. Men den är ändå då föraktar du folket, för den är etta efter en månad på biotoppen i alla städer i Sverige. Och den var inte... Jag var på väg och skulle gjort manus, men Sebbe blev för kristen och tyckte Hellman stod för djävulen. Så att, jag tror att den hade blivit bättre om jag hade fått göra manuset. Liam gjorde allt nu själv. Kamera, manus, regi och allting. Och som regissör var det egentligen bara, eller som skådis var det bara Ola Rapace som kunde leverera på hög nivå. Men det var ändå ett bra, intressant misslyckande. Och det hade jag hoppats att det här var. Jag tycker den faktiskt inte var fullt så dålig som Stig. Vi kommer till det. Jag kan berätta bara att Stig reste ju och gick. Men det konstiga var att Stig innan på telefon hade pratat om den här, vad heter den? From the Heart. One from the Heart. Och den såg jag i förrgår. Och då gjorde jag, här såg jag hela faktiskt, för jag ville se till slutet hela tiden. Och inte bara för din skull. men här gjorde jag en Stig. Hedrar mig. Här gjorde jag en Stig och stängde av. Och det lustiga var att, men Stig, du måste ha haft någonting. För du måste ha läst något om den här, eller förstått vad Megalopolis skulle vara för något. Och du måste ha haft den här baktanken, för att den... Först var det så här, vad fan gillar Stig med det här? Men då tänkte jag så här, det handlar om ett par som... Då börjar det One from the Heart nu. Ja, som hette, vad hette den? Säg att du hatar med älskling på svenska eller någonting. Just det. Och Coppola skrev manus upp med någon kompis, han gjorde inte allt upp. Nej, det här var ju en film han gjorde i samband med att han startade sin filmstudio, Zoetrope Studios. Och det var egentligen det enda projektet som jag tror att den studion producerade. Okay. Och Coppola nu i efterhand sagt att jag önskar att jag tänkte lite mer kommersiellt när jag startade studion. För att när jag startade studion så lät jag hela min familj som jobbade med alla möjliga saker. Han producerade ju bra filmer. Mina favoritförfattare, Bukowski och John Fante. Ja. Nej, men så han var ju aktiv. Han var ju en person som stöttade konstnärligt filmskapande på en väldigt genuin nivå. Sen gick ju inte det vägen rent kommersiellt, och den här One from the Heart blev ingen succé. Det blev en monstruös flopp till och med. Det här blev en film som han blev lite tillbakasatt. Och vet ni vad? Den är borttagen. Alltså, man ska inte... Den är borttagen på IMDb. Den finns gratis på YouTube, kan jag säga. Så han bryr sig inte ens om att han inte tjänar pengar på det. Man slår på olika... Den finns på IMDb. Alltså, när man slår på regissörer... Tyst nu, får jag prata? När man slår på regissörer och författare på det här hemska internet, så tror man ju då att man ska få en verkförteckning. Just det. Men de här nya unga människorna, de struntar i sånt. One from the Heart är borta. Inte på den amerikanska Wikipedia. Däremot är den borta från IMDb. Det är det märkliga. Det måste jag titta upp i så fall. Spännande. Men i alla fall, den har då, precis som Megalopolis, väldigt bra manliga skådespelare. Hon som spelar frun i den här filmen tyckte jag var inte imponerad av. Men skådespelare, bland annat den här Frederick Forrest som var med i Apocalypse Now. Jag har inte sett honom så mycket. Så han är kocken i Apocalypse Now. Ja, precis. Jo, men det är där jag känner igen. Men det var mest Coppola han jobbade med verkligen. Han är lite lik Heath Ledger, så att säga. Och sen Raul Julia som var en bra, gjorde bra biroller alltid. Det sista tror jag han gjorde var med Lena Olin i den här Havanna och Robert Redford. Lite underskattad. Intressant misslyckande till exempel. Nastasia Kinski och framförallt då Harry Dean Stanton som dog tidigare år. Var med. Och den utspelar sig i Las Vegas. Och först tänkte jag så här, vad fan är det Stig gillar med den här? Men så såg jag att det handlar om ett par då. Och paret bråkar precis som i Strindberg och Norén. Och då var det den inleds lite som en pjäs. Och då tänkte jag, men det måste vara det här Stig gillar. Just det. Sen handlar, vad jag förstår, så det är ett par då som
De gör slut. De gör slut och båda är med varsin partner under en och samma dag eller någonting och sen återgår de. Men här började det då, för mig påminner det direkt om den här Megalopolis, fast lite bättre. De började dansa och det blev för mycket musical och det blev åt kitschhållet. Så det var det lustiga. Och bara en inflik på just One from the Heart. Det är ju i mångt och mycket en förlaga till den filmen som blev uppmärksammad för snart 10 år sedan, som heter La La Land. Det har en koreografin som han har införlivat i One from the Heart och saker som gjordes under tiden han gjorde Zoetrope, alltså Zoetrope Studios. Då gjorde de mycket musikvideos och andra typer av verk som har kanske inte haft en marknad när det gjordes. Men sen har det sått frön i andra filmskapare. Sen ska inte koppla... Så när Roman gjorde Strokes-videos? Alltså, nej, men jag menar ju att La La Land är en väldigt bra film. Och One from the Heart är ju... En förlaga till ja, men lite som att man laboratorieexperimentet. Ja, men, alltså musicalavsnitt. Det var då jag stängde av. Jag såg den på datorn halva. Jag tänkte inte en gång till. För jag tyckte den började påminna om Megalopolis. Ja, just det. Men det var det som funderade på dig. Hade du den här att det måste vara likt den här filmen i bakhuvudet? Eftersom du tog upp den? Okej. För då sa du till mig ändå, den hade ändå bra grejer. En poäng. One from the Heart handlar ju trots allt om någon sorts relation, äktenskap. Det är inte centrerat kring den tematiken. Nej. Så den svävar inte ut från det, liksom den kampen eller den dialogen eller det dramat. Megalopolis är en helt annan vision. Den bottnar inte i det socialrealistiska. Och jag försökte förklara vad du hade menat för läkaren och sjuksystern. Att du menar att det här kan film vara. Och den hade inget linjärt berättande. Ja, men, och då säger hon, då förstår jag att du gillar. Nej, jag har inte alls något emot det. Det kan snarare vara mycket intressantare. Det var bara det att det var kitsch här. Och det handlar om, vad jag tror, den har kostat 500 miljoner att göra. Och så, som jag sa till dem, det handlar om man ser frun Eleanors lysande metadokumentär om skapandet av Apocalypse Now. Den här, vad heter den? Hearts of Darkness. Ja, det är bland de bästa dokumentärer som har gjorts, tycker jag. Men där framstår han som... Jag tycker han framstår som bipolär. Manisk. Och Bo Widerberg var ju också det. Och det kan vara bra för en regissör. Och Bo Widerberg tror jag skapade det sensuella. Och driva igenom ett sånt där projekt i ur och skur, i monsunregn, till varje pris. Och en Josef Conrad-roman som utspelar sig i Kongo och ska utspela sig i Kambodja. Det är kanske bara en manisk person som kan göra. Men här tror jag det har handlat om att han är född 41 då. Nej, 39. Att han är för gammal, tappat omdömet, sentimental, demoniska, bipolära, för mycket pengar och för mycket jag-säger. För jag tyckte också så här, barnen, Roman och Sofia. Så Roman gjorde en bra film, den här CQ tyckte jag var bra. Även om folk skrattade åt den lite. Men jag tycker den var helt okej. Och sen assisterade han henne och Wes Anderson. Wes Anderson i och för sig också blivit kitsch nu, tycker jag. Men varför sa inte de till? Och frun. Men sen såg jag att frun hade dött i år. Han tillägnade ju den till henne på slutet. För hon borde ju vara den kloka. Bara börja där då. Kitsch. Kan ni definiera den termen? För det är ett samlingsbegrepp som har absolut en sorts vedertagen betydelse. Men den har ju också en emotionell utfyllnad som är högst personlig. Så det skulle kunna vara kul. Stig pratade faktiskt om det direkt. Jag gick och mötte honom. Ja, det är väldigt svårt att definiera. Det är liksom julgransprydnader och den gråtande pojken och scenskan och sådär. Ja. Fast jag tyckte... alltså, de som inte fattar vad kitsch är, de fattar inte vad kitsch är. Det betyder alltså skit också bokstavligt väl på... Nej, det gör det inte. Det betyder någonting annat. Jag kommer inte på vad. Men i alla fall... Pratar ni om att det känns billigt på något sätt? Är det den här billiga konstnärliga känslan? Man vet inte. Jag hade en bra diskussion med Stig där jag gick och mötte honom på det här japanska stället efter att... För jag gick själv och funderade på det. Just det. Och jag började tänka på att ibland att när det är för realistiskt. Om man ser på måleri så tycker jag typ... Gerhard Richters realistiska eller den här Franzén som gjorde motorcyklar är mycket bättre än Karin Bros som målar. Hon klarar lite som när
som målar efter dia. Just det. När det blir för realistiskt, om du tar en fotograf, Elisabeth Olsson som är ihop med... Usch. Ja, men kolla på hennes foton. Hon som är ihop med den här Sveriges Radios Palestina-korrespondent däremellan, Cecilia Uddén. Hennes foton, och jag förstår, Stig gillar inte det här att hon förnedrade Jesus och nattvarden, kan jag förstå. Men det är så dålig konst. Ja, de är för skarpa bilderna. Just det. Det är väl ett bra ställe att börja. Att jag personligen har ju följt film relativt notoriskt sen jag blev liksom så kallad vuxen. Och filmen, upplever jag, har nått en viss återvändsgränd, och då pratar vi kanske kommersiellt i form av att den här industrin har inte egna ben att stå på. Och då kan man ju tänka, vad beror det på? Ja, men det kan vara att det är fel människor bakom spakarna. Det kan vara att skuldberget i Hollywood är alldeles för högt, eller Amerikas skuldberg är alldeles för högt för att kunna liksom på riktigt sätta sig ner och göra vissa typer av produktioner igen. Och det är liksom en frågeställning som jag kan på något sätt möta mig själv i och andra människor som jag pratar med. Och när jag hör Coppola sätta igång med en film efter 40 års prokrastinering eller försök eller experimenterande, då tänker jag okej, det här är ju spännande, för att det här är ju en filmskapare som i allra högsta grad har varit väldigt högoktanisk i sin relation till filmindustrin och sin han är väldigt ofiltrerad. Han har gett röst till röster som oftast är väldigt bedövade och nedtonade. Till exempel att han väldigt öppet sa att Nino Rota fick inte ens en Oscarsnominering för Gudfadern för att han inte var med i facket. Alltså, Coppola säger de här sakerna som... Men det har du ju nu. Om du kollar på Kulturnyheterna förra veckan. Victor Malm sa ju själv att ger man ut... Det var ju för sig, jag förstår kritiken mot hybridförlag till fullo. Men ger man inte ut på de fina, eller på Bonniers eller Norstedts, för det är så kultursidorna fungerar, då har man i princip ingenstans på Expressens kultursidor att göra. Om inte Stig tar tag i debuten, som han gjorde med mig, Jens Lapidus och flera andra. Och där upplever jag... De har bara honom. Stig i det här fallet är ju en av den ådran som jag upplever Coppola också är. Det vill säga, jag kan bara gilla det jag gillar. Och det jag gillar är både en sorts energi och en inställning mot konst som man delar. Sen behöver man inte älska varandras verk hela tiden, men det handlar om att den här industrin eller den här världen måste forceras fram på med en viss organisk metodik, det vill säga lärling och mentorrelationen. Jag tänker så här, alltså när jag träffade dig, för det är ju några år sedan nu. Just det. Och ni började, du och Robin började gå igenom era favoritfilmer. Just det. Vilka bra filmer som kom 61, 62, 63. Ja. Så var det så roligt att se att ni höll på samma filmer som jag. Va? Just det. Och det är så många generationer emellan oss. Många år mellan oss. Ja. Och det där gjorde mig väldigt glad. Men alltså, sen blev jag så förvånad över att ni gillade Nybyggarna och Utvandrarna. Just det. Som jag tyckte var kitsch. Och i samma fall med det här. Det verkar som att ni har en mindre resistans mot stora, långsamma, odramatiska historier som är kitsch. Alltså. Jag kanske kommer inte möta det i termen kitsch där, men just den här stora, långsamma, kanske försök då. Det vill säga, det behöver inte vara en fulländad upplevelse av det vi tittar på. Det vill säga, jag kommer aldrig hävda att någonting annat än att Megalopolis är ett starkt försök till någonting. Det behöver inte vara en färdig produkt så som kanske Gudfadern i det här fallet upplevs som. Men jag skulle definitivt fortfarande hävda att Apocalypse Now i allra högsta grad är ett mästerverk, men i allra högsta grad också ett försök. För att försöket innebär att här... Coppola sa det själv. Jag vill att min film ska vinna Nobelpriset. Ingen film har någonsin vunnit Nobelpriset. Och Nobelpriset ges inte till den här typen av utövning av konst eller kultur. Men där måste jag säga, precis som alla vi som har liksom sett den ursprungliga och lärt oss älska och växa med den här filmen. Men jag tror att jag har sett den här
jag tror jag har sett den 30-40 gånger. Det ser jag redan i Mitt mörka hjärta som den han spelar på. Jag inledde ju berätta om den. Och hur vi citerade den filmen när vi låg i kustartilleriet, gick över avreggarna och sån här liksom. De säger att män i min generation är skapade från Apocalypse Now, så jag skriver där, och kvinnor och Dirty Dancing. Just det. Men där måste jag säga att när han kan, det är det jag menar med jag säger i den här, att nu ska de tydligen släppa en ännu längre än den här Rödö, vad heter den, som är på 4 timmar som kom. Vilken film? Apocalypse Now. Okay. För att jag tycker ändå jag tror inte vi hade blivit så förälskade om det inte var less is more i den. För det är ju klart att vi nördar som har växt upp och sett den då kanske 10 gånger innan den Coppolas egen önskeversion. Tycker att det är kul att få se de här med, okej, det förklarar varför det var Playboy-brudar här, för de kommer dit sen. Egentligen tycker jag bara den där scenen när man får se, som Coppola ville visa, det här är franska imperialismen, när de som levde kvar där i djungeln. Det är bara den som saknades kanske lite. Jag tycker väldigt mycket om den scenen, för att den avviker från att kriget, alltså så här, antingen skildrar du kriget på ett väldigt dokumentärt sätt, och även då tar du dina friheter, som Platoon upplever jag. Den filmen kan kännas lite översentimental och lite blödig. Den är fortfarande liksom råbarkad och har sina moment, men den är i allra högsta grad gjord med en känsla för att jag ska visa er hur det faktiskt var ute i djungeln, för jag var där, Oliver Stone. Och funkar bättre på vita duken. Allt funkar ju bättre på vita duken, men den funkar inte att se på en datorskärm liksom. Den har inte samma berättande. Inte på samma sätt. Och jag upplever att den här the great novel approachen som Apocalypse Now i allra högsta grad har. Alltså, du sa att Ulysses släpptes för hur många år sedan? Ja, det glömde jag säga här med datumen. Idag är det då 11. Imorgon den 12, då var ju Yom Kippur-kriget startade 73. Men då var det också 102 år sedan Joyce Ulysses släpptes. Just det. Och Joyce Ulysses, och ta Iliaden och Odysseen av Homer, du har Kungabrev av Ferdowsi, du har Dantes gudomliga komedier. Det här är ju verk, och som Don Quixote och liknande som nämndes tidigare, det här är ju verk som inte har en plats vid diskbänken. Det här är inte behandlingar av det vardagliga på något sätt. Det här är en kaleidoskopisk syn på mänskligheten då, nu och framöver. Det är ett sorts evighetsperspektiv, och Megalopolis i allra högsta grad approcherar sin berättelse med den här magnituden, och den kommer lämna socialrealistrunkarna bakom sig, ursäkta mitt språk, och det är inte nog därför ni ogillar den, men det är min tydliga statement på... Men jag tror det kan handla om det här också. Alltså när jag var barn så stod jag inte ut med Kalle Anka, Stålmannen och Mandrake och sådär. Jag läste ju cowboyhistorier som Vilda Västern och Kapten Mickey. Spindelmannen var bättre. Nej, men Spindelmannen och sånt där. Jag vet ju att det inte finns någon Fantomen som går omkring i sån där underlig gummidräkt i djungeln. Det blir varmt. Ja, men Spindelmannen, han var journalist och fotograf. Han pratar om Fantomen. Framförallt Tintin. Alltså alla som gillar de där overkliga grejerna föraktar jag. Det finns en fantastisk vacker värld vi lever i. Varför hitta på massa konstigheter? Just det. Jag gillar inte science fiction heller. Jo, för att det är larger than life. En svart människa kan identifiera sig med Kiss eller Spindelmannen. Alltså för både vita och svarta och liksom. Just det. Det blir en superhjälte. Ja, man blir helt enkelt fördummad. Du tar bort etniciteten på något sätt. Jag kön allting nästan. Ja. Men även dock är beteendena från de här superhjältarna i allra högsta grad etniskt förankrade. Så att det där Tintin är lite kolonial. Det är väl klart. Han är ju liksom kongolesisk ledare för fan. Ja, men han också hjälper Chang i Kina, i Tibet och folk. Just det. Ja, men jag tror helt enkelt att det är farligt. Och borde förbjudas. Om vi säger så här, om vi drar tillbaka vad jag sa kopplat till de här stora bokverken. Ta Ulysses, du tycker den är stökig och jag vill bara säga en grej av inlägg här när du pratar om att de går emot Hollywood och gör sitt eget. De är ju ett kompisgäng, Scorsese,
Coppola, Spielberg och George Lucas. Så jag kommer ihåg att jag är inte så mycket för George Lucas och Spielberg verkligen inte. Men de är ändå liksom, de kan ju hantverket och vet vad de gör. Och jag beundrar just den där drivkraften. När jag gjorde den här boken med Stefan Jarl, intervjubok som än idag kommer, nu är den 3:e reviderade utgåva. Då gör en parallell till Stefan bildade när han hade Harry Schein och alla emot sig för att han är som bråkstake. Han är ju som vi. Så då, vad gör han då? Ja, då bildar han ett fackförbund. Han bildar en egen filmtidning, film och tv. Han bildar Folkets bio. Och han blir sin egen producent. Och det jag menar, det är ju precis det George Lucas gjorde samtidigt. Så att du har biografen, som Stefan säger i boken, alltid en biosalong, en fåtölj och slicka mina sår i. Han har tidningen så att om någon går om man behöver bråka så kan han bara skriva en krönika i den. Han har sitt eget, det är där vi är idag när vi har podd som vi har nu. Och liksom och samma sak. Du ger röst åt dig själv. Och du har hela produktionsledet. Och det kan man ju idag ha också med film. Jag såg i morse ett klipp på YouTube med Tarantino där han var emot att man inte kunde låta vanligt film med rullande film, alltså 35 mm och det går parallellt med videoteknik. Men samtidigt sa han att det var ändå, skulle han välja så är det här så blir det videoteknik för att nu har alla fått sån möjlighet att göra grejer. Men alltså när man pratar om George Lucas och vad heter det? Spielberg, va? Så ska man inte glömma deras debuter. THX är av George Lucas. Producerad av Coppola. Ja, det är en fantastisk film. Som dessutom är... Men det är science fiction, eller? Ja, men den är så kul. Den är ju gjord 76 eller något. Lite Hitchcock över den på något sätt. Nej, men alltså när de har så här scener när folk dansar, va? Så är det som att han kliver 30-40 år framåt. Och det bygger då på butodansare som de kommer att göra 35 år senare. Va? Och de danser som man dansar på dåtidens diskotek kommer ju att 30-35 år senare att bli dansare till. Den är kuslig på ett sätt. Den är förutseende. En kommentar på det där. Därför att de hade små medel kanske. När de fick för mycket pengar som Coppola nu. Får Coppolas vinodling gav honom sina egna pengar. Det är en självfinansierad och han har skriva kurshotell i Belize också som jag har tänkt då åka och göra research på för hur jag och Stig skulle kunna göra något liknande. Spännande. I Costa Rica kanske. Bara för att komma på det där som du såg i THX, det där, vad var det? Butodansen. Den här butodansen som du beskriver, det är en viss förståelse för historia och hur man en gång i tiden såg framtiden. Och när jag ser Megalopolis och de här kläderna som till exempel bärs av Shia LaBeouf då, som spelar den här Commodus-liknande onda kusinen som vill sabotera allting. Det här är ju exakt vad Dubai och de här Arabemirat-liknande städerna håller på med. De bygger en värld som är byggd på kanske gamla romerska eller liknande ideal och sen förverkligar det i någon sorts pervers modernisering. Och jag känner att det man kanske ogillar i vissa skeenden i Megalopolis är också byggt på vissa skeenden vi har i vår tid idag. Och visst, man kan ju tycka att ska man verkligen göra en dålig film bara för att världen man lever i har dåliga egenskaper? Ja, du kanske har rätt, vi får se alltså. Ja. Alltså, den som lever får se, Stig. När du nu snackar om de här arabländerna, va, så måste jag erkänna att du kanske har en poäng i det. Men nu börjar det bli röksuget, så jag undrar hur länge har vi pratat? Men det är din... Hur länge har vi pratat? Det där fan är så... liksom... Men Stig, vänta, en fråga. Har du inte en snus eller någonting? Nej, jag snusar inte själv, men Stig, en fråga. Gick du ut egentligen för att du var röksugen mer än att du ville sitta kvar? Jag har när vi har varit på teater ibland. Det handlar ju om det också. Just det. Bra. Okej, men ska man få röka eller hur gör man? Man kan bara få höra varför jag tycker det var bra. Ja, bra. Därför att vi pratade om James Joyce och Ulysses. Jag älskar ju böcker som den, eller Bob Dylan gjorde en låt för 4 år sedan, jämngammal med Coppola, där han ser tillbaka, gör ett episkt över hela
från Kennedy och drar in alla sina referenser. Correct. Huckleberry Finn, William Blake. Allt det här vi redan vet att han har. Liksom, och gör en fresk över hela. Ja. Och med mycket referenser. Och det blir vi som också har följt och har samma för att vi kanske har lyssnat på de här. Alla har ju följt, haft samma idoler som har smak. Ja, men och då blir man ju smickrad. Här blev jag det också när det är ju inte ens Coppolas filmer. John Voight och Dustin Hoffman kliver in som Midnight Cowboy. Han gör referenser till Gudfadern 3 och helt plötsligt. Så det var kul att se referenserna till själv och vissa. Och ibland fanns det i... Vet du vad som är roligt, Cyril? Alla jag har pratat med har nämnt sina egna referenser till filmen. När jag pratar med min pappa, då säger han men det här är Djävulens advokat. När jag pratar med, låt oss säga någon annan, då säger han men det här är ju Hitchcocks Vertigo. Och någon annan säger men det här är ju Intolerance av D.W. Griffith. Jag kan verkligen inte jämföra det här med vad? Nej, det handlar inte om att jämföra. Det handlar om att de här känslorna skapas. Och det blir ju smicker för tittaren. Och också när han skulle köra de här, där blev det kitsch på slutet, så här, kärleken övervinner allt liksom, och det märks att och tillägnad frun där att hon saknades, för hon borde ju kunnat vara en sanningssägare när hon själv gjorde så bra filmer. Jag har en tolkning på det där. Men ibland fanns det också bra i de här självhjälpsorden, fanns det grejer som inte var klichéer och bra grejer. Och jag kommer ihåg, och där menar jag också, jag sa till Lou Reed som ser som en sport och förolämpa journalister. Jag visste att han skulle förnedra mig första gången jag intervjuade. Det blev flera. För sen jag tänkte, han har betytt så mycket för mig. När jag var 6 bast satt jag och översatte Heroin och I'm waiting for my man och sådana låtar. Jag ska bara igenom kärlek. Så jag bara satt och smickrade. Hur mycket jag än för honom. Varför är du så intresserad av det? Och sen sa jag så här, du... lyssna på The Strokes och de här liksom. De är inte i närheten av Velvet Underground. Ni låter modernare. Och vet du varför? Det är som Ezra Pound sa. Art is art that stays new. Men konst är också sånt som inspirerar andra. Just det. Och då sa han också, jag hade sagt så här, hur gjorde det här när han plåtade, för han är amatörfotograf från sitt fönster. Och han sa, varför är du så himla nyfiken för? Alla sagt då. Ja, just det. Ja, men nu ska jag berätta. Då när jag sa, jag vill också plåta. Så du gör så här, du sätter på ett filter där, vet han är så här riktig kameranörd som är gitarr. Så, och där menar jag, när jag gick och mötte Stig, jag håller på, jag ligger lite i startgroparna på Mitt mörka hjärta 2 och hade tänkt göra en ganska traditionell enkel struktur. Men här fick jag för mig att nej, jag ska kanske göra ett mischmasch och grejer som har hänt i mitt liv. Och så frågade jag Stig, utan att säga att det var det här som hade inspirerat mig, vilken skulle du göra? Då sa Stig, nej, gör det här mischmaschet, bara ha roligt och gör det bra liksom. Det är bättre. Och det är bara en slutnot. Ja, vilken åsikt du kan än ha om Megalopolis, glädjen i skapandeprocessen lyser genom skärmen. Sen, man kan ha sina åtskiljaktigheter. Det behöver inte vara en film som man behöver se om. Jag såg den 4 gånger på bio och jag är sugen på att se den en gång till. Ja, och det bygger på att jag har inte känt den här För där hade de i Max-stugan. Ja, jag såg den 2 gånger i Solnas tekniska... Det hade åtminstone lite vin där på Max. Ja, det är jättebra. Capitol såg vi den på. Nej, det var faktiskt... Negroni. Ja, inte vin. Det är klart. Inte närheten av David. Stig är en man av klass. Men min enda take är att bara liksom paus innan Stig ska gå och röka. Det är att jag känner att filmskaparglädjen i filmvärlden har varit på en all time low. Och det bygger på att filmerna som görs är fokuserade på någon sorts lite så här, vi ska gå in i missunnsamma öden, vi ska skildra vad som är patetiskt och jobbigt med livet och vi ska tycka synd om det och sen ska vi peka på det här är varför. Och sen så ska man liksom... Det är för att det är mammonet som styr. Snart kommer folk säga vi månar så mycket om berättande. De vill bara tv-serier. Du har en poäng i det du säger. Snart kommer vi inte ha långfilmer förutom det som görs indie och läggs ut på nätet. Och vet du det största viktigaste är? De vill bara att kunna ha spännande konversationer, Stig. Att sitta och titta på film är en sak, men att ha ett gott samtal. Kolla hur Netflix har blivit nu med sitt formula. Det är liksom McDonalds. Ja. Så det är inte ens bra tv-serier som görs. Så är det. Ska vi låta Stig raka? Ja, okej. Ja, nu för. Jag vill bara återgå till just den här biten av att Coppola
enligt mig och enligt filmens innehåll, som är i allra högsta grad en sorts populistisk metod att väcka människorna igen. Alltså gå förbi byråkratin, gå förbi alla de här lagren av vad civilisationen just nu byggt på och skyddad. Den är skyddad, va? Så friheten av att uttrycka sig konstnärligt idag på en mer än att göra i garaget är jättebegränsad. Så Coppola lägger 120 miljoner av sina egna dollar på detta faktum. Så jag vet inte vad ni säger om det. Det tycker jag är väl värt alla möjliga hyllningar, och oavsett om man tycker om specifika filmer eller inte, så finns det ju ett samtal där att ha. Eller alltså, jag kan väl säga så här. Alltså, när jag började skriva om film, i tidskriften Kod, just det, som föregångare till KRIS, det här är ju då, alltså när jag var 19-20 år, va? Så kom jag på en grej som heter effekt, potens och funktion. Så på porrfilm då, eller? Nej, men jag tänkte så här, va. Alltså om vi tar någonting av Bach som inte har hittats förrän nu, va. Så det har ju inte haft någon som helst funktion. Men det har potens. Ett konstverk är allt utsträckt i tiden, va. Och det där gör att en gång i tiden så kommer vissa saker att landa, va. Och då har de ingen som helst funktion. Men man måste separera potens och funktion. För i vissa fall kan man säga att det här är en film som är bra utifrån dess funktion. Och så man kan jämföra det senare med G som är gemenskap av Staffan Hildebrand, som minsann inte är någon bra film. Men den hade en bra funktion. Den fick ju ungdomarna sluta hålla på med droger. Förutom den jag var med i Stockholmsnatt. Den skulle få folk att sluta slåss. Alla började slåss. Jag vet. Man kan ibland misslyckas. Men jag tycker det är bra att separera det där ifrån varandra. Man måste separera potens från funktion. Väl talat, Stig. Och om du har... Är det här med i din filmbokssamling? Nej, det här är inte med någonstans alls annat än i Kod. Just det. Inte mer högt och lågt heller. Nej. Men det här var en väldigt bra, vad ska man säga, paketering av vad som jag kanske vill komma åt. Vilket är att den här filmens funktion är det som jag lyfter som det allra viktigaste. För idag har vi en massa produktioner som representerar svaghet på alla olika sätt i ett hem. Det ska aldrig vara högtravande. Vi ska inte ha några idealistiska avslut. Alla hjälteberättelser är reserverade åt superhjältar bara. Vi har inga andra superhjälteberättelser eller hjälteberättelser förutom i superhjältefilmer. Nu jobbar jag ju själv med det produktionsbolag. De pitchar en filmatisering av en resa genom krigets Ukraina. Men de fick ju Guldbagge för en film om en som onanerar i Costa Ricas regnskogar. Och den sågs av 470 pers. Men det var den där Paradise. Då är det säkert jätteviktigt för någon som vill onanera, drömmer om att onanera bland eldflugor i Costa Ricas regnskogar. Men jag menar att, som Theo, vår producent, sa, när jag bara, är den så dålig miseria som de säger? Nej, den brister lite i manus och regi. Men den... Grabbarna ska ha en eloge för att de fick igenom den. Den är etta på alla biografer. Och som Theo vilken sa, film? Miseria, som Liam Norberg, Ola Rapace, Sebbe och alla de där som själv var med lite i början på. Men framförallt, som Theo sa, de ska ha en eloge för att de inte glorifierar gangsterlivet och våld. Så den behövs ju i vår tid. Min son och hans kompisar älskar den. Men vad menar du med glorifiera? Alltså, ta till exempel Scarface. Den kan ju... Den skiter väl lite i att glorifiera. Den gör den klassiska antihjälteberättelsen. Men den är en resa liksom. Från... Men den håller sig i antihjältetematiken. Men det gör den bryr sig inte jättemycket om... Det gör den här bara. Här får man inte ens... Sebbes figur som är huvud. Den är ju fritt baserad på Sebbes liv. Det finns ingen glamour ens. Det får ändå Tony Montana uppleva ett tag. Utan här är det resa rakt ner. Man kan ju säga att Scarface och Brian De Palma glorifierar ju gangsterlivet. Gangsterkungar började inreda sina hem efter den. Om man börjar jämföra den med andra filmer. Jag tänker att separat så är det ju en film som
älskar att bygga den här världen. Alltså Det är en bra film. Jag gillar Scarface. Ja, men du förstår vad jag menar. Att tolka den utifrån... Jag tycker både Howard Hawks film från 30-talet och Brian De Palmas film om Scarface är bra. Men båda är bra. Alltså, den har sett 30 gånger. De glorifierar ju gangsterlivet, det är ju helt klart. Ja. Men okej då, så här då. Vi pratade Nobelpris för Coppola ville att Apocalypse Now skulle vinna. Nu lämnar vi Megalopolis därhän. Wars have come and wars have gone. History just goes on and on. Ever since this world began, love not war has conquered man. Caesar fought to gain control. Worldly wealth was Caesar's goal. Yes, then Cleo played her hand, and love conquered just as planned. Axel Järv rapporterar till Megalopolis Hotline från den djupaste av skogar. Det är ganska exakt 4 dagar sedan jag såg filmen nu. Men vem räknar? Jag har tänkt mycket på den här filmen. Och jag har den summerade känslan skulle jag beskriva som så här. Om de andra i biografen såg den film jag såg. Och om alla andra som såg Megalopolis. Om den film de såg var samma som jag såg. Då är allt förändrat. Det här är en film som på något sätt har gjort sitt märke. Det har ristat in. Satt i sten om ni så vill. Men det har på något sätt etablerat en ny epok. Det är som när du skriver in på en pokal vem som har vunnit det här året. Förutom att du inte skriver in det. Det måste vara en sällsynt pokal i så fall. Den här delas inte ut när som helst. Liksom. Och jag har tänkt mycket på de olika aspekterna av filmen. Jag vill inte kalla det antidemokratiskt helt. För jag tycker inte att det har en annan klang. Jag skulle säga att det är liksom ett odemokratiskt tema. Ett tema som säger att folkviljan inte har rätt. Som är enormt uppfriskande att se på den vita duken. Det är också en film som jag tycker det är en fri film. Det är en otroligt fri film. Och jag tycker att det är fantastiskt att få leva i samma tid som den här filmen. Och det säger man inte om många grejer. Att jag kan sitta här och säga att jag är tacksam över att ha fått leva när Megalopolis kom. Så kände man liksom senast. Det är Twin Peaks The Return. Det är lite I Love You Daddy av Louis C.K. Det är liksom när senast kom ett verk som man kände att det här är vårt. Det är liksom ett upp till kamp på något sätt också. Och jag tror att det är där missförståndet kring den här filmen ligger. Jag tror inte folk har fattat det sanna kampropet i den. Jag tycker att det är fantastiskt att vi har fått se den här drömmen. Och att vi har fått dela den. Jag ska tänka mycket på den här drömmen. Jag skulle vilja se filmen ytterligare en gång om det är möjligt. Men jag vet inte om det kommer att vara möjligt. För att den här har ju blivit... Den är ju slaktad liksom av... Det känns som att den är slaktad liksom reklammässigt. Där kan man komma in med en konspiratorisk ådra. Varför liksom blir den här totalt... Är det brist på förstånd eller känner folk sig hotade av den? På ett sätt är det en mycket hotfull film mot status quo. Det är en the powers that be liksom ändå, man kan se hur de börjar skaka och så här, för det här är inte vardagsmaten liksom. Det är intressant. Det börjar bli spännande nu och jag ser otroligt mycket fram emot att få följa de vågorna som ska komma här.
För något säger mig att en sån här stor film, den kommer och den slår ner som en bomb i ett område. Men det blir en Tjernobyl. Det blir lite sånt att jag tror inte att vi kommer se den fulla effekten av det här riktigt ännu. Jag tror att det här är en film som, med tanke på att den fortsätter ha fulla hus trots att den visas i små biografer, det här kan bli svallvågor av. Megalopolis-generationen är född nu. Och det ska bli mycket spännande att få följa den här resan. Jag vet inte när jag senast såg en film som jag har tänkt på så här mycket efter att jag har sett den. Det betyder ingenting. Det kan vi ta bort egentligen, den delen. För det betyder bara någonting om man själv känner det. Det är det som jag tror är problemet också. Jag tror att det här är en film där de egna känslorna är nedprioriterade. Vilket är intressant. Det är en regissör som vågar göra film där tittarens personliga känslor kring den är helt ointressanta, samtidigt som det är ju inte en kall film. En av de varmare filmerna som har gjorts, om man ska gå in på värmeliknelser. Och jag undrar ju bara, var är vi på väg med den här nytillkomna kraften som skeppet har fått? I vilken riktning styr vi? Filmen är ett sådant otroligt välkommet tillskott till vår samtid egentligen. Jag har sett den flera gånger nu, sett filmen flera gånger, och varje gång jag sett den så har jag lämnat biosalongen med olika känslor varje gång. Första gången jag såg filmen så lämnade jag nästan salongen i ett chocktillstånd. Jag kunde liksom inte ta riktigt på vad det var jag hade bevittnat i cirka 2 timmar. Det enda som jag verkligen kunde ta på var att jag kunde liksom, vågade knappt ändra min position i fåtöljen. Utan jag var liksom så spänd på vad fan det var som skulle ske i nästa scen. Men som sagt, jag visste som sagt var väldigt mycket som var liksom väldigt oklart för mig. Men jag kände, och det var kanske inte helt självklart att det här var en film som jag skulle älska. Men det jag däremot kände när jag lämnade salongen då första gången var att det var omöjligt för mig att inte återvända dit. Helt omöjligt. Andra gången jag såg Megalopolis så var det men då var det ett väldigt, då hade jag liksom, du vet, då hade man, visste man ju lite mer handlingsmässigt vad som skulle ske, som möjliggjorde att man kunde liksom mer fokusera på hur Coppola hade lagt upp allt egentligen. Och just den här kopplingen till den moderna civilisationen och romarriket, alltså det är ju så fruktansvärt genialiskt och så enkelt egentligen. Det är så enkelt egentligen att göra det. Men jag tycker det porträtteras så otroligt snyggt med både familjerna och gladiatorspelen såklart. Men även liksom likt romarrikets fall, den här som i filmen liksom, när den moderna civilisationen når på något sätt till vägs ände, vad är då egentligen nästa steg? Och det är så, och det är just därför som jag tycker just att de här referenserna till romarriket, att de inte blir så plojiga liksom. Att tvärtom, att det nästan höjer filmen ännu mer. Otroligt då. För då verkligen börjar jag verkligen känna liksom så här, känna något på riktigt för filmen. Tredje gången jag såg den, då lämnade jag salongen med en slags, jag vet inte, liksom den här
de här existentiella frågorna som Coppola så otroligt jävla skickligt navigerar kring i filmen. Det här med liksom, vad är det i nuet som kan ödelägga framtiden för oss? Vad är det liksom kriser idag eller tankar idag? Ska det styra hela ska det styra hela vårt nu så att det påverkar även framtiden? Det är ju någonting som vi människor dagligen tampas med. Även i form av när han skickligt navigerar kring vad är orsaken till människans utveckling egentligen? Är det girighet? Eller är det vår förmåga att kunna visa empati för vår granne? Jag vet inte, jag bara tycker liksom att jag är långt ifrån säker på att jag har liksom kopplat eller liksom har förstått allt det Coppola ville göra med Megalopolis. Men det han har lyckats med är att jag liksom för varje gång jag har sett filmen så lämnar jag filmen med nya tankar och nya känslor. Och han väcker en sån jäkla nyfikenhet i mig som både människa men också som en filmälskare. Så väcker han frågor genom sin film som det var väldigt länge sedan som jag liksom upplevde det. Och jag är så otroligt tacksam över att man får åldras med den här filmen. Att man liksom i vuxen ålder har fått se det här verket på bio när den hade premiär. Och sen därefter kunna liksom parallellt åldras med filmen. Jag tycker liksom, för att jag tror att den här filmen, på något sätt så blir den här filmen bortom bra eller dålig, tror jag. Och det tror jag liksom bara det kommer liksom framtiden att utvisa. Det här är liksom, det är den största diskussionsunderlaget, tror jag, inom populärkulturen på väldigt lång tid. Många tycker inte alls om den, många kanske inte ens pallar att se den. Men de människorna som har ändå tagit sig till biosalongerna eller har sett den på ett eller annat sätt. Jag tror att det är liksom omöjligt att den här filmen inte har lämnat något avtryck överhuvudtaget. Och bara det tror jag är en sån seger det är en sån otrolig seger för en film som har premiär 2024. Ja. Mindre film, mer budskap och en väldigt vacker film. I både budskap och estetik. Och man hör nu musiken också som är väldigt storslagen och tangerar tiden den försöker efterlikna i storhet och rikedom, skulle jag kanske säga. Och man ser många olika krafter som slåss med varandra om ultimat kontroll. Men när flera makter kommer tillsammans, då lyckas vi skapa någonting bättre. Som kärlek och tillit. Förra meddelandet skulle kunna vara väldigt talande för hur man känner sig efter filmen. Vill du säga tyst, men sen efter tystnaden har tagit plats så kommer tankarna. Och det är många tankar. Det är många och flera breda, stora penseldrag som Francis gör. Och
om filmen är en spelplats, en cirkus, en arena, och så ser vi hur politiken, ekonomin, pengar, makt, sex, allting utspelar sig och slåss om att nå toppen. Det är väldigt profetisk, i brist på ett bättre ord. Den är alltså i sitt budskap om att kärlek, och när flera av alltså, och det är de förra som makt, sex, politik, pengar, allt som jag nämnde. Man tänker inte på att kärlek eller tillit och kreativitet, skapande skulle också kunna ha en lika viktig plats. Men det är det, och när vi skapar från hjärtat och följer våra drömmar for better or worse, så skapar vi en annorlunda, en annan framtid. De säger utopier blir ofta dystopier. Det är så många lager som man kan avtäcka, undersöka, diskutera, vilket gör den här filmen både ett bra, fantastisk för nutiden, men också som en tidskapsel för hur vi hade det 2024. Och vilket gör den också relevant för framtiden också. Jag tror det här budskapet kommer för evigt vara relevant. Tack och hej, signerat Alexander. Ledaren och arkitekten. Det är egentligen en dynamisk duo. Jag tänker på Augustus och Agrippa, Hitler och Speer. Kanske framförallt kung Salomo och Hiram. I Megalopolis är det en och samma person, Caesar Catilina. När jag låter tanken flyga lite fritt över Megalopolis så känns det som det mesta börjar och slutar vid kung Salomos tempel, den heliga arken och det heliga landet. Estetiken i filmen var såklart Rom och Augustus plus futuristiska New York, men berättelsens kärnämnen verkade äldre än så. Förvånansvärt lite Hitler inblandat. Men jag vill väva ihop det här rätt, så låt oss börja med en retorisk fråga som jag ändå inte kommer kunna svara på, så vi alla blir lagom flummiga. Vad driver historisk förändring? Det är en fråga filmen förtjänar att väcka. Det är en för stor fråga för sammanhanget, men kanske möjligt om man förhåller sig till det konkreta i Megalopolis. Material känns som en bra början. Materialet och arkitekten. Vissa tidsepoker är idag definierade av den dominerade materian. Stenåldern, järnåldern, bronsåldern ligger närmast till hands. Megalodon är potentiellt ett sådant ämne man döper en tidsålder efter. Vår tid har kallats för atomåldern. Oppenheimer, arkitekten, Los Alamos, hans tempel. Arken var en bomb. Och dess innehåll var en Pandoras box av eld och död. Och kanske fred. Spielberg blandade friskt med de här grejerna när hans Indiana Jones-figur närvarar vid arkens öppnande. Det som följer liknar mest effekten av kärnvapen. Nazisternas ansikten smälter bort och det utplånas på skelettnivå. Samtidigt som ett ljussken stiger upp mot himlen. Arken som en atomklyvning. Men vad är materialet Megalodon egentligen? Det låter som ett läkemedel. Ta Alvedon om du är förkyld. Ta Megalodon om du är döende.
Det stämmer väl, antar jag. Under filmens lopp helar Megalodon inte bara en hund som fått ett ben amputerat utan också Caesars skottskada i ansiktet. Det är också materialet bakom en genomskinlig klänning och ett rullband som tycks drivas av självgenererad energi i gasformad Art Nouveau-stil. Just det där som rör ett material kopplat till någon typ av energi är nyckeln. Ett material som verkar utvinnas utan gruvor eller slavar. Det synes outtömligt och harmlöst. Det är riktig futurism. I filmen verkar det inte finnas någon annan än Caesar som är kapabel att utvinna och forma Megalodon. Det är som om arkitekten och materialet är unikt sammanflätade med varandra. Låt oss gräva lite djupare här i riktning mot just Salomons tempel. Fortfarande med fokus på arkitekten snarare än på ledaren. Här avslöjas en fundamental dimension av arkitektur. Relationen till byggnaden och vad den omsluter. Det finns en tydlig hierarki. Den viktigaste byggnaden omsluter det allra heligaste. I fallet Salomos tempel rör det sig om den heliga arken. Kistan som sägs innehålla Guds budord givna till Moses på berget Sinai. Gud instruerade även Moses i hur arken skulle konstrueras. Allt från mått till material. Gud som den primära arkitekten. Måtten och dimensionerna som en kod för att lysa upp en väg mot det gudomliga. När man pratar om allt som rör en tid kring cirka 1000 före Kristus så får man lov att vara sin egen detektiv. Historiens dimmiga läns kräver det. Berättelserna är många och har färdats långt i både tid och rum, genom kulturer och folk. Det finns olika lägerstrå på olika versioner. Men jag tänker förhålla mig till frimurarnas syn på saken. Hiram Abif, Salomons konstruktör, arkitekt, konstruerade Salomons tempel några generationer efter Moses enligt liknande princip, gudomliga mått och dimensioner. Arken skulle omslutas av ett heligt tempel och sedermera ett heligt land, befolkat av ett heligt folk. Förenklat, men ni förstår. Framstående frimurare som Isaac Newton skulle komma att bli besatt av att förstå templet och arkens mått, hemligheterna som ligger bakom skapelsens harmoni. Innan templet blivit helt färdigställt mördas Hiram Abif av 3 lärjungar med verktyg avsedda för skapande, inte död. De 3 mördarna ville åt en hemlighet som murarnas mästare Hiram hade fått. Den hemlighet som även Newton jagade. Mordets psykologiska motiv är det gamla vanliga. De 3 personerna representerar ignorans, vidskeplighet och tyranni. Crassus, Cicero, Claudius. Ignorans, vidskeplighet, tyranni. I filmen vinner Caesar över 2 av dem. Han vinner över dem till sin sida. Det bästa sättet att vinna på. Medan tyrannen Claudius blir hängd av pöbeln. Mer i stil med Saddam och Gaddafi än något romerskt. Romarna gillar korsfästning och gladiatorspel för de fattiga. Och självmord för aristokratin. Okej, innan jag snör in på blod och död. Så kan det vara bra att lämna arkitekten Caesar och gå vidare till ledaren Caesar. Vi stannar kvar i Rom. Augustus, han skapade kejsardömet och regerade Rom i nästan ett halvt sekel, ska ha sagt att han fann Rom som en stad i trä och lämnade efter sig en stad i marmor. I sin roll som ledare dyrkades hans auktoritet som gudomlig. Och enligt Eniden så var det gudarnas önskan att den romerska historien skulle kulminera i Augustus. Han som kan bringa ordning ur kaos.
alltså kan rita framtiden. Även om hans byggnadsiver inkluderar vägar och akvedukter som vi känner till idag, så var det städerna i marmor som han är synonym med. Men Augustus var en arkitekt i vidare mening. Han ritade ett helt rike med kultur, lagar och system. Han var mer av en kung Salomon. Broarna han byggde låg bortanför det konkreta, som Hiram och Agrippa hade ansvar för. För att folket ska ge någon denna auktoriteten krävs en gudomlig koppling. Och den adopterade Augustus var inte dummare än så. Hans koppling till den julianska familjelinjen framhävdes, och hans arvtagare inom ätten skulle föräras med samma gudomliga status. En nedstigande led. Kung Salomon behövde verkligen inte fejka det där. Han tillhörde Judas stam. I nedstigande led från Abraham, Isak och Jakob. Blodslinjen har sedan länge varit en arketyp för källan till ledarskapets auktoritet. Och varken Salomo i Juda eller Caesar i Megalopolis kan riktigt hålla sig från att sprida sin gudomliga säd bortanför de etablerade gränserna. Caesars barn med Ciceros dotter, symboliserar ett biologiskt och filosofiskt brobyggande som bäst jämförs med Salomo själv och hans utomäktenskapliga fiffel i sängen med drottningen av Sheba. Hon kommer dit, de ligger. Och när drottningen återvänt till Afrikas östkust födde hon det kungliga kärleksbarnet vars blodslinje regerade Etiopien till sent 1900-tal. Typ. När man pratar med ledaren, om ledaren med stort L, så måste man prata om rösten och förmågan till kommunikation. Det gäller förstås fortfarande i dagens demokratier. Man säger att de folkvalda ska fungera som folkets röst. Men kommunikationen är som sagt inte bara mellan ledaren och folket, utan också mellan ledaren och det gudomliga. Vi har redan nuddat vid Moses, men Salomon är nästan snäppet värre med sitt anden i flaskan liknande möte med Gud i en dröm. Caesar möter också Gud via rösten. Han tilldelas möjligheten att stanna tiden när han ber om det. Time stop. En praktisk egenskap som tidspressad arkitekt för framtiden. Amerikas ledare är inte skonade från kommunikationer gudomliga överlag. När George Bush, äldste son och tronföljare, sedermera till George Bush senior, beslutade sig för att invadera Mellanöstern och Afghanistan, så lutade han sig mot gudomlig auktoritet. Det var Gud som hade meddelat honom om rättfärdigheten i hans krigiska planer. Någon journalist från det drabbade området skulle senare att försöka slänga sin toffla på presidenten under en pressträff. Kanske hade även han fått order från ovan om att dela med sig av sin fotsvett. Ledaren och arkitekten. Det finns mer att prata om förstås. Större väv att spinna. Men vi får nöja oss här någonstans. Kanske hittar Elon Musk något på Mars. En ny källa till material och energi. Kanske är Megalopolis en profetia lika mycket som viskningar från historien. Låt oss hoppas. Medan vi bygger vidare på framtiden. Med ritningar från det förflutna. Megalopolis är en film, men det är också i allra högsta grad en spegel. Min första pjäs som jag skrev som dramatiker hette Ögonen min trädgård, och den skrev jag när jag var 16 år. Och ögonen i det fallet såg en trädgård, men det var en brinnande trädgård. Samma sätt upplever jag det som att det är en brinnande trädgård i Megalopolis, och kanske också i den här världen. Det är en film som på många sätt är just en spegel. Och en spegel som många kan anse vara i
spillror. Spegeln visar en desillusionerad värld. En värld som många försöker förstå sig på. Där krafter styr oss. Ibland medvetet och ibland omedvetet. Där myterna är ytterst närvarande. Även om de kallas fantasi eller text i ett skimmer av alver och dvärgar och Tolkien. Men religionen, myterna möter på något sätt den tid som vi nu lever i på nytt. Eller kanske alltid gjort det. Megalopolis visar just på drömmen, utopins makt. Men också på kärlekens makt och betydelsen av det personliga, det privata. I dessolutionen så har vi både underbara saker, underbara ögonblick, födseln av ett barn. Men vi har också krig. Vi har också girighet. Vi har också maktbegär. Och i Megalopolis visar Coppola på att makt korrumperar. Nästan alltid. Och även när du inte ens vill att den korrumperar dig, så ser andra till att du blir korrumperad eller anses vara korrumperad. Du är fast i din egen råttfälla. Samtidigt så finns ett stort mått av hopp i Megalopolis. Ett stort mått av att vi kanske ändå måste kliva fram. Vi kanske ändå måste drömma. Vi kanske ändå måste bygga vår utopi. För vad är vi annars? Fast i ett ekorrhjul. Fast i att återupprepa samma synder. Fast i att upprätthålla gamla dogmer. Fantasifigurer. För vissa. Ytterst sanna. Övernaturliga väsen för andra. Allt boilas ner till en stor gryta. En soppa. Och som vi vet, koka soppa på en spik, det är inte lätt.